Sebastian. Och idag är jag... Nu har jag kommit till Svarta havet, men jag har glömt att filma typ som hela veckan. Så ja, här är vi. Svarta havet. Jag har varit och badat i havet, men jag har glömt att göra typ så många videos. För jag tog på typ som... till exempel, jag typ som tog på mina plush, eller mina plushar och grejer. Och jag har glömt jättemycket att filma, för... Jag kollade rakt nu. Jag kollar på den här stora lägenheten. Och där nere är det en buffé. Och ja, där borta bygger de en pool, ett hus. Ja, och där är havet. Så ja, det här är bara en liten uppdatering om vad jag är. Imorgon ska vi åka. Ja, det har gått en vecka. Nu ska vi åka. Det är så synd och... Ja, men jag ska snart, kanske om några veckor, till som jag vet inte, ska jag komma tillbaka till mitt... My hometown kan man säga. Eller ja, det är faktiskt mitt hometown som är Sverige. Så ja, det är allt för typ som... Ja, det här är bara en liten uppdatering. Så ja, hej då!